14.59. Eller matte 2c, 13.65. Bestäm en funktion f av x är lika med kx plus m sådant att f av 2 är lika med 4 och f av negativ 2 är lika med 0. Om ni har inte glömt det, så om man har två punkter så kan man lösa x och m. Så jag skriver punkterna här. Så har jag en punkt som heter x är 2 och y är 4. Och den andra punkten som heter negativ 2 och y är 0. Och k-värdet på den är, om ni börjar här så har vi 0 minus 4. Sen negativ 2 minus 2. Så har jag negativ 4, negativ 2 minus 2, negativ 4, så har jag 1. Och då är man klart med den. Så har man, och sen löser man m då. M är lika med så här hela tiden, kx plus m. Ni kan använda en av dem, en av dessa. Så y, om jag använder y som är 0, så har jag k som är 1, multiplicerar med negativ 2 som är x plus m. Så har jag negativ 2 där plus m är lika med 0. Så plus 2 plus 2. Så m är lika med 2. Så f av x skulle se ut så här. K som är 1 behöver vi inte skriva, så skriver jag x plus 2. Vill ni skriva på den som ni brukar skriva, det är också okej. Men de vill att vi ska skriva på f av x, så följer vi det. Anvisningarna, följa anvisningarna är jätteviktigt också ibland. Men på grund av vi är här i den här tillämpningar av ekvationssystem, så kan vi väl använda den ekvationssystem. Så om vi har f av x, tittar på f av x då. Tittar på så. F av x är lika med kx plus m. Så k vet vi inte. Plus m, det vet inte vi heller. Är lika med, nej, x vet vi. Det är 2. Så vi kan väl använda den. Gånger 2. Plus m. Och f av x måste vara 4 nu. Alltså y är lika med 4. Och den andra har vi k. Multiplicerar med x, det vet vi också, negativ 2. Plus m är lika med 0. Okej, det här är vår ekvationssystem. Som ni ser nu, de är motsatta. Om jag skriver riktigt nu då, 2k plus m är lika med 4. Negativ 2k plus m är lika med 0. Adderar jag den så har jag 2m är lika med 4. Adderar med 2 så m är lika med 2. Så vi har fått det redan då. Och k kan man använda vilket som av dessa. Så har vi 2k. 2k plus m är lika med 4. Jag har använt den nu då. Så har vi 2k plus 2 är lika med 4. Har vi minus 2. Minus 2 där också. Det är 0. Då har vi 2k är lika med 2. Vi där med 2. Då har vi k är lika med 1. Då har man fått det här exakt då. X plus 2. Och det andra, det här, den som ni har lärt er tidigare. Och det här genom ekvationssystem kan man lösa på det sättet också.